Vår förhoppning, som ju ligger lite utanför vår kontroll, det är att det här kriget som har pågått i 4 år nu, att det är slut. Det utgör ramen för vårt samarbete med biblioteken i Ukraina. Under tiden så försöker vi att stärka biblioteket, våra kollegor, för att de ska kunna vara en naturlig del i återuppbyggandet av Ukraina. На жаль, війна впливає кардинальним чином, тому що на сьогоднішній день знищено і пошкоджено більше 1000 бібліотек в Україні, більше 5 мільйонів фондів книжок знищено ворогом, або спалено, або вивезено. І, звичайно, що дуже багато наших співгромадян вимушено покинули країну або переїхали в інші регіони. Тому це все вплинуло на характер роботи бібліотек, на їхню сервісність з одного боку, з іншого боку з'явились нові сервіси, які не притаманні під час невійськового стану, під час мирного стану. Це виклик, який бібліотекарі сприйняли професійно і рішуче реагують на це. Many libraries in Ukraine work against disinformation. It's really very important. I think now we can say that our world is the world of post-truth. Våra kollegor i Ukraina har enorm kompetens och erfarenhet och känner bäst sin kontext. Där vi kan stärka, det är ju i att förena våra krafter och dra det här arbetet framåt och även komma in med ett forskningsperspektiv och annan erfarenhet. Vi ska bidra med kunskap om hur man bygger upp ett lärcenter för bibliotekspersonal. Och det har vi gjort de senaste 7 åren eller någonting sånt, har vi jobbat med att bygga upp en plattform som heter Digiteket. Så att det är att ta lärdomar från det och återanvända det på det här caset i Ukraina då. Tillsammans med Nationalbiblioteket i Lettland som också deltar. Det kommer att vara ett stort lärande även för oss. Men huvudsakligen skulle jag säga att vi vill försöka bidra med det vi kan bidra med. Vi har erfarenhet av återuppbyggnad, av kompetensstärkande av bibliotek, inte bara i Sverige utan i andra delar av världen. Sen har vi forskningserfarenhet. Sen har vi också vår samverkan med Nationalbiblioteket i Lettland som går in och tar en bit där man liksom lite närmare Ukraina kan titta på hur kan vi bygga upp ett kompetenscentrum här för den personal som ska stärkas inom biblioteksorganisationen i Ukraina. Vissa saker som överraskar oss och som bidrar till den här ödmjukheten är bland annat att när vi hade vår planeringsfas och vi kunde ha 600 inne i Zoom samtidigt, vilket ändå vittnar om det behov som man ser för biblioteken och deras utveckling i Ukraina. Дуже складно, тому що на сьогоднішній день, в даний момент часу, ворог намагається знищити інфраструктуру, об'єкти енергетики, у нас не вистачає електроенергії, тепла. І, відповідно, це все теж впливає на характер і роботу бібліотек. Дуже складно, але українці не поборні, тому я думаю, що ми за рахунок цих викликів станемо тільки сильніше і, в свою чергу, покажемо приклад іншим країнам, як треба реагувати, коли в тебе неадекватний сусід. Den funktion som biblioteken har kommit att spela i Ukraina på många ställen, där man kanske är kompetenscentrum för personer som har blivit amputerade under kriget, barn som kommer in för att föräldrarna är påverkade av kriget, mamma behöver arbeta och pappan är vid fronten. Bomber faller där utanför och elen är avstängd och samtidigt engagerar man sig så för sina bibliotek. This project is about this topic, how libraries can be more strengthful in this area to rebuild Ukraine. Beredskap är ju en fråga som även är aktuell i Sverige. Och det är väldigt lärorikt och man blir väldigt ödmjuk av att se hur vardagen är för de här verksamheterna i Ukraina.